Hej alla där ute och välkomna till Institutet för rymdfysik. Jag heter Gabriella Stenberg Wieser och jag jobbar som forskare här på institutet. Och idag ska jag berätta lite grann om Jupiter och Jupiters isiga månar och en expression till Jupiter som heter JOS och som vi jobbar jättemycket med just nu. Jupiter är den allra största planeten i solsystemet. Och man kan faktiskt se den med blotta ögat på himlen. Ja, inte alltid, men ibland. Och här är en bild som är tagen från Jakobstad i Finland för några veckor sedan. Där man ser Jupiter och Saturnus som är planeten som ligger utanför Jupiter. Så på himlen ser Jupiter ut, om ni går ut en kväll när Jupiter är synlig, så ser den ut som en stjärna. Men den lyser med ett stadigt sken. Den blinkar inte som de flesta stjärnor verkar göra. Utan den lyser mer stadigt. Från norra Sverige kan man inte se Jupiter den här hösten fram till jul. Men bor ni någonstans i södra Sverige så har ni fortfarande chansen att se Jupiter. På kvällshimlen tror jag. Fram till jul. Om ni tar fram en fältkikare. Eller om ni har ett litet teleskop. Och zoomar in på Jupiter. Då kan ni se att kring Jupiter så finns det andra små prickar. Som på den här bilden ser man Jupiter är det stora ljusa i mitten. Som nästan ser ut som en sol här. Och så ser ni fyra andra prickar. Och det är de fyra största månarna kring Jupiter. De kallar vi för de galileiska månarna. Eftersom Galileo Galilei såg dem när han första gången riktade en kikare eller teleskop kanske mot Jupiter 1609. Ja, som jag sa, Jupiter är den största planeten som vi har i solsystemet. Och om man tar alla andra planeter och lägger ihop dem så är Jupiter ändå 2,5 gånger så tung. Och den är också väldigt stor. Så här, på den här bilden så har jag jämfört Jupiter och jorden. Så ni ser jorden strax ovanför den röda fläcken på Jupiter. Så stor är jorden jämfört med hela Jupiter. Jupiter är en gasplanet. Och det betyder att det finns ingen fast yta som man kan stå på Jupiter. Det är inte så att man kan åka dit och landa och kliva ur. Utan alltihop är som ett stort gasmoln. Men det är så tungt. Så när man kommer närmare centrum så trycks den här gasen som ihop. Så att det blir jätte tungt eller jättehårt ihoptryckt. Så det är ingen god idé att åka dit överhuvudtaget. För man kommer sjunka ner i atmosfären och så kommer man förmodligen att krossas till slut då. Så det är ingen bra idé. Men det är en gasplanet så den är liksom fluffig på ytan. Det är som en jättestor atmosfär som har tryckts ihop. Sen har den också inte bara de här fyra månaderna. Utan den har faktiskt över 70 månader. Och man upptäcker fortfarande då en ny måne. De är ganska små. Så att jag tror att det senaste jag läste var att det fanns 79 månader. Men det är i alla fall över 70 kring Jupiter. Så det är som en egen liten värld i sig själv. Men om vi tittar på de här fyra stora galileiska månarna. Så heter de inifrån och ut Io, Europa, Ganymedes och Callisto. Och den innersta månen, de är inte så här stora jämfört med Jupiter som de ser ut på den här bilden. Utan det är för att man ska kunna se dem och Jupiter samtidigt. Men om man jämför månarna med varandra så är Io och Europa mindre än Ganymedes och Callisto. Och Io, den innersta månen, det är en vulkanisk plats. Så det är ett jätteaktivt ställe där det finns 400 aktiva vulkaner som sprutar ut ämnen och i det här området kring Jupiter. Så kanske inte jättetrevligt ställe att åka till, men jättekult i alla fall. Nästa måne är Europa. Och Europa
har många hört talas om, för att det är ett ställe i solsystemet där man tror att det skulle kunna finnas liv, någon form av liv. Och jag ska komma tillbaka till det om en liten stund. Ganymedes, solsystemets största måne, är också den enda månen som vi vet som ett eget magnetfält. Och Callisto, lite grå och kanske verkar lite tråkig, men det är en väldigt kratrigt ställe som mycket gropar i marken, och den här ytan på Callisto verkar vara väldigt gammal, så den har hunnit få många kratrar. De här tre månarna, Europa, Ganymedes och Callisto, är ett huvudmål för en rymdmission som heter JOS och som ska flyga till Jupiter och som ska titta på de här tre månarna. Och där ska man skjuta upp JOS 2022. Och det ska jag också berätta lite mer om lite senare. Men om vi tittar på Europa först. Vad är det som är så intressant med Europa och varför tror man att det finns liv på Europa? Här är en liten bild på hur man tror att Europa ser ut inuti. Det verkar vara så att Europa är täckt av is. Ett tjockt, tjockt istäcke. Som man tänker sig det finns vid polerna på jorden eller så. Så ett tjockt istäcke som möjligen kan vara flera kilometer tjockt. Men det vet man inte. Men under det här istäcket så tror man att det finns en ocean. Ett hav med saltvatten. Och under den här oceanen så finns det ju någon typ av botten. Och den skulle kunna vara vulkanisk. Så att det skulle kunna finnas mark under där det också sprutar ut saker inifrån Europa. Och det kan man ju tycka är jättekonstigt eftersom nu är vi långt, långt borta från solen. Jupiter är 5 gånger så långt borta från solen som jorden. Så det borde vara ganska kallt. Ja, och det är ganska kallt. Men de här månarna, de påverkas av Jupiter. Det är precis som jorden och våran måne. Då får man tidvatten på jorden. Och sådana krafter finns det också här ute mellan Jupiter och dess månar. Och de här tidvattenkrafterna gör att Io kan vara vulkanisk. Och att man kan möjligen tänka sig att det finns vulkaner även på havsbotten på Europa. Man tänker sig också att Europa som den ser ut, så ser den ut om man tittar på den som att det är sprickor i isen. Så man tänker sig att ibland kan det gå upp en sån här spricka. Och där det kan kanske till och med spruta ut vatten. Så här är en konstnärs bild av hur det skulle kunna se ut när det sprutar ut vatten som en gejser från ytan då på Europa. Så tror vi att det kanske är faktiskt. Naturligtvis har vi inte sett det på det sättet som visas på den här bilden, utan vad vi ser med våra instrument är mer som ni ser till höger i den här bilden. Det är en bild som är tagen från Hubble Space Telescope. Och det här blåa, fyrkantiga, pixliga, nära sydpolen här på Europa. Det tror vi är en gejser där det faktiskt sprutar ut vatten från Europa. Och det är vi jättenyfikna på att titta mer på faktiskt. För det är svårt att titta på det här på avstånd. Men man gör så gott man kan. Så det blir inte bättre än så här om man använder Hubble Space Telescope. Ganymedes, där tror man faktiskt också att det finns vatten. Men där tror man att det här vattnet, oceanen som den finns, är instängd mellan flera olika lager av is. Och att det här vattnet inte har kontakt med en havsbotten på samma sätt som det är på Europa. Och därför tror vi att chanserna för liv i den här haven som kanske finns på Ganymedes är mycket mindre. Det som är mer spännande kanske med Ganymedes är faktiskt det egna magnetfältet som den har. Och för det ger upphov till en massa roliga saker som kan hända kring Ganymedes. Och det är ju inte bara Ganymedes som har ett magnetfält.
utan Jupiter själv har också ett magnetfält. Och det är jättestort. Om man går ut och tittar på himlen och ser fullmånen. Så, och här på den här bilden så ser man då fullmånen. Och så ser man hur stort Jupiters magnetfält skulle se ut. Om man kunde se det när man gick ut på natten. Om man kunde lysa upp magnetfältet kring Jupiter på något sätt. Då skulle det vara så här stort. Så det är liksom mycket, mycket större än fullmånen. Om man ser det från jorden. Och då ligger Jupiter som sagt ganska mycket längre bort än månen. Så den har ett jättemagnetfält. Och de här månarna vi pratar om, de är inuti Jupiters magnetfält. Så Ganymedes med sitt magnetfält bor inne i det här gigantiska Jupiters magnetfält. Så det är liksom två magnetfält som bor inuti varandra. Och det här låter lite komplicerat. Och det blir lite komplicerat också. Men... Och det betyder att en massa intressanta saker kan hända. Till exempel så kan det bli norrsken. Och nu vet ju inte jag riktigt vilka som lyssnar på det här föredraget. Men det kan ju vara så att en del av er inte bor här uppe i Kiruna. Och kanske inte ens har sett norrsken. Men så här ser norrsken ut. Det är ofta grönaktigt. Kan också vara rött. Och... Det måste vara mörkt för att man ska se det, även om det faktiskt finns, även på dagarna. Men då har vi så mycket solljus och så ser vi det inte. Och det är vanligast kring de magnetiska polerna. Så det är därför som norrskenet är lite vanligare i norra Sverige än vad det är i södra Sverige. I Kiruna säger man att vi i... I genomsnitt så ser vi norrsken varannan natt som det är klart väder. Men det är inte säkert förstås. Det där är en statistisk beräkning. Så ibland kan man få vänta ett par veckor innan man ser det. Så man ska inte åka hit och bara tro att ja, jag väntar till en klar natt och så behöver jag bara två klara nätter. Så en av dem kommer att vara norrsken. Så säkert är det inte. Men det är väldigt vackert. Och som jag sa... Så är det alltså vanligast kring de magnetiska polerna. Så det här är en bild där man har tittat på jorden med en satellit. Och så ser man norrskenet kring en av polerna. Och eftersom Jupiter nu också har ett magnetfält. Så finns det faktiskt norrsken även på Jupiter. Ja. Och så här ser det ut då. Där har vi kring de två polerna på Jupiter. Så har vi ringar. Och det är då norrskenet på Jupiter. Och en uppzoomad bild finns längst ner. Där man kan se hur norrskenet ser ut. Och det påminner om det vi ser på jorden. Fast det är lite andra våglängder. Så andra färger på norrskenet. Och man kan... På den här bilden kan man faktiskt också se att längst ut till vänster blir det. Så ser ni en liten prick med svans på norrskenet. Och det är en avbild kan man säga av månen Io. Så eftersom Io befinner sig inne i Jupiters magnetfält. Så... Finns det magnetfältslinjer som sträcker sig från Io ner till Jupiter. Och då kan material från Io, de här vulkanerna på Io, röra sig längs de magnetfältslinjerna. Och komma ner i atmosfären på Jupiter och där ge upphov till norrsken. Så man kan se små prickar i norrskenet på Jupiter som kommer från månarna. Som är som signaturer som månarna ger i norrskenet på Jupiter. Ja, så ni förstår, det här är inte jätteenkelt. Utan det finns en massa intressanta saker som händer i det här systemet med Jupiter och dess månar. Och inte bara de fyra som jag har pratat om, utan även de andra. Så för en forskare i alla fall så är det här
jätteintressant och jättekul och jättespännande. Och nu har jag då bara 35 minuter på mig, så jag kan inte förklara allting som är på den här bilden. Och jag har inte ens översatt det till svenska faktiskt. Utan vad ni ska ta med er från den här bilden är det här. Det finns så mycket spännande grejer att titta på i det här systemet med Jupiter och dess månar. Och det ska vi nu faktiskt göra också. Vi ska åka till Jupiter. Och det ska vi göra med en mission, en expedition som kallas för JOS. Och JOS, det står för Jupiter Icy Moons Explorer. Och det är en europeiskt samarbetsprojekt som leds av ESA, European Space Agency. Där en massa länder i Europa är med och samarbetar, bygger vetenskapliga instrument, och så bygger vi en satellit och så ska vi flyga iväg till Jupiter och till de här månarna och titta på hur det ser ut där. Och här är den rymdfarkost som vi ska använda. Och den byggs av Airbus. Och den håller på att byggas just nu. Jag ska visa bilder om en liten stund. Men så här ser den ut. Den väger ungefär 5 ton när man startar. Och av det så är lite mer än hälften är bränsle som man har med sig. Och själva de här vetenskapliga instrumenten som finns ombord, de väger jättelite i jämförelse. Så det är bara ett par hundra kilo vetenskapliga instrument som sitter på själva satelliten. Och i mitten här har man själva satellitkroppen med en stor parabolantenn. Och sen på sidorna, de här som ser ut som vingar, det är solpanelerna. Och det är så man får ström och energi på satelliten när den har skickats upp. Så solpanelerna, de är ganska stora. Jag har en liten bild sen också så man kan se hur stora de är. Men man har räknat ut att de är nästan 100 kvadratmeter stora. 100 kvadratmeter är alltså 10 gånger 10 meter. Så det är som ett litet rum nästan. Och när man är ända bort vid Jupiter, så hur mycket energi får man då av de här solsystemen? Som här solpanelen. Ja, man får ungefär 850 watt. Ja, vad är det då? Ja, ni kan jämföra med er mikrovågsugn som ni har hemma. Det här är alltså mindre energi än vad ni har i er mikrovågsugn. Så att om ni hade med en mikrovågsugn till Jupiter, så kan ni inte köra den vid Jupiter med hjälp av de här solpanelerna. Nu är det tur, vi har ingen mikrovågsugn med oss, så det blir ingen problem. Men det visar bara att det är väldigt, väldigt lite energi som man har att tillgå på sån här expedition som jag. Här är då själva satelliten som håller på att byggas ihop, och det gör man i Friedrichshafen på Airbus, så det är i södra Tyskland som man håller på att byggas ihop. Och här ser man då en ingenjör som håller på att bygga ihop det här, och ni ser att de är skyddsklädda, och det beror inte på att det är en coronapandemi. Utan så här har de alltid sett ut när de bygger ihop satelliter, för att det är väldigt viktigt att allting hålls rent. Att man inte får damm och smuts och fingeravtryck och grejer på satellitdelarna, för då kommer det inte att fungera så bra i rymden. Här är en till bild när de håller på, och det här är en ganska nylig bild som vi fick förra veckan tror jag från Airbus, där de håller på att jobba med att sätta ihop själva satelliten. Och här ser man hur stor då själva satellitkroppen är i förhållande till en person. Så den är ungefär 2 meter. Själva parabolantennen är 2,5 meter i diameter, alltså tvärs över. Och det är ungefär så stor som en satellit blir. Man kan inte bygga dem så hemskt mycket större. Och det finns en väldigt enkel anledning till det. Nämligen, de får inte plats i raketen annars. De måste ju ha en raket för att skjuta upp dem. Och raketerna har en viss storlek. Och därför är alla satelliter typiskt lika stora. Ett par meter. Men så var det ju de här solpanelerna då. De var ju mycket större. Hur ska vi få plats med dem? Ja, de vecklar vi ihop.
Och det kan man se lite på den här bilden. På den här bilden så ser man en av de här segmenten som solpanelen består av. Och här håller man på att göra ett mekaniskt test av solpanelerna. Men man kan vika ihop dem så att det blir bara... de blir så stora som den här, en sån här panel, den kan man inte dela. Men den lägger man då längs satellitknoppen så att de solpanelerna sitter som så här. Och så knördar man in allting i sin raket och sen skjuter man upp. Och sen när man kommer ut i rymden, då är man inte bunden av raketen längre, så vecklar man ut. Det är väldigt praktiskt. Så hoppas man att de vecklar ut sig, att de inte har kläggat fast på något sätt. Och där ser ni också en anledning. Det måste vara rent och snyggt när man jobbar med det här så att man inte får en tuggummi eller någonting på solpanelen. Det vore inte bra. Och man vill inte ha damm på ytan på solpanelen heller, för då får man mycket mindre ström. Så det har man inte råd med heller. Så rent och snyggt, så hårskydd och skyddsdräkt och så måste man ha när man jobbar med att sätta ihop saker. Och vad har det här nu med Sverige att göra? Det är några tyskar som bygger ihop det här på Airbus i Tyskland. Ja, det har jättemycket med Sverige att göra. För det här är de vetenskapliga instrument som är med på JOS. Och de som jag har markerat här i gult, de har svensk inblandning. Och de som har två svenska flaggor på sig, det är de som leds av svenska forskargrupper. Så här finns det då 11 experiment totalt som är inblandade i djupet. 10 av dem sitter på själva satelliten. Och av dem så leds 2 stycken av svenska forskargrupper. Av oss, eller min forskargrupp här i Kiruna då, vi leder 1 av de här instrumentpaketen. Och det andra svenska leds av våra kollegor på, också på Institutet för rymdfysik i Uppsala. Sen finns det också svensk inblandning i ett tredje instrument på JOS. Så att Sverige är jättemycket inblandat i det här. Och Sverige är väldigt, väldigt duktiga. Så det här är absolut ingen slump att vi råkade komma med sådär. Utan på Institutet för rymdfysik så har vi stor erfarenhet. Vi har varit med på mängd olika expeditioner till olika planeter i solsystemet. Så då har vi gjort en sån här liten skrytbild där vi satt våran IRF-flagga på de ställen dit vi har flygit i solsystemet. Och då ser ni att vi är representerade på nästan alla planeter faktiskt i solsystemet. Så vi har varit kring jorden förstås, kring våran måne, på Mars, Venus. Vi håller just nu på att flyga till Merkurius med en rymdfarkost som heter Beppe Colombo. Ska komma fram 2024 tror jag. Vi har varit kring Saturnus. Och vi har varit och hälsat på kometen 67P, Churyum och Gerasimenko också. Och nu ska vi alltså åka till Jupiter. Och det är då inte helt enkelt. Det kanske låter som att ja, men man får väl höra av sig till ESA och säga att ja, men vi vill gärna flyga med på er satellit som ni tänker skicka. Så enkelt är det inte. Det kräver en massa arbete. Och det kräver i allmänhet också en massa papper faktiskt. Det här är jag. För länge sedan när jag var ung, 2012. Då hade vi just skickat in en ansökan om att vi ville bygga instrument för att flyga till Jupiter. Och den ansökan som vi gjorde, den var 1000 sidor lång nästan. Och det här är liksom inte det är en beskrivning av allt som de vill veta då om vårt instrument. Vad det ska mäta och hur det ska funka. Alla krav vi har och allting vi kan göra. Och hur det ska vara med det och det. Och, ja, jättemycket information. Och då vet man inte ens om man kommer att få vara med. Men ändå måste man göra en ansökan. Så det om ni skulle söka ett jobb till exempel. Tänk er att ni måste skriva 1000 sidor jobbansökan. Och så vet ni inte ens om ni kommer på intervju. Så är det ungefär. Om man vill vara med på en rymdmission. För det är inte alla ansökningar man skriver som de ringer tillbaka och säger. Jo visst, du får följa med. Men den här ansökan var i alla fall väldigt lyckad.
Så vi får bygga instrument för att flyga till Jupiter. Så vi blev jätteglada. För det är ett stort projekt för oss. Det är ett av de större, eller det är väl det största projektet som vi någonsin har gjort faktiskt på, här på Institutet för rymdfysik. I Kiruna så är vi då ansvariga för ett instrumentpaket som består av 6 olika sensorer. Så att egentligen 6 olika instrument som är ihopsatta till ett paket. Och 2 av dem instrumenten i det här paketet, de bygger vi här i Kiruna och testar i Kiruna och har designat och ritat här i Kiruna. Och de 2 sensorerna, hur ser de ut då? Ja, här är en av dem på den här bilden. Det är JNA, Juvian Neutral Analyzer. Och det är ett instrument som ska titta på neutrala partiklar kring Jupiter och dess månar. På den här bilden ser ni också 2 av de övriga sensorerna i det här paketet som vi är ansvariga för. NIM och JAY heter de. Man kan se här typisk storlek på ett instrument av den typen som vi bygger. Ja, det är så här, ganska behändigt och väger typiskt några kilo. Jag har en bild sen på det största vi har, det väger 8 kilo. Så här stora är de. Väldigt mycket aluminium i sig. Och lite andra delar också. Bland annat en viss typ av plast har man. Om man vill ha någonting som inte är elektriskt ledande, då har man plastdelar. Och det är en speciell typ av plast som funkar i rymden, i vakuum. Som man har. På den här bilden ser ni också röda detaljer. Och det är sånt, det är skydd. Sånt som man ska ta bort innan man ska flyga upp ut i rymden. Och sådana detaljer, alltså skyddskåpor och så, det är som ett linsskydd på en kamera kan ni tänka er. Om vi skulle ha en kamera som vi skulle skicka upp i rymden, då vill du inte riskera att peta på linsen innan du skickar upp kameran. Och då sätter man ett skydd på den. Och det målar man i allmänhet rött. Och det gör man för att man inte ska glömma bort det innan man skickar upp den sen. Så alla de här detaljerna som är röda är grejer som man ska ta bort innan man skickar upp instrumentet. Vi har vår andra sensor här, JDC, Juvian Plasma Dynamics and Composition Analyzer. Ja. Och här är 2 stolta pojkar som har skruvat ihop JDC. Ja, om ni undrar så är den högra där, han är jag gift med. Så därför får jag säga sådär. De här handtagen som de håller i, det är inte en del av JDC egentligen. Utan de är bara där för att det finns egentligen inget sätt att flytta den och bära den annars. Eftersom man får inte ta på delarna som man har skruvat ihop, för då blir det liksom förstört sen. Nu låter ju det här ganska lätt sådär. Ja, nu har vi fick först förstås skriva en 1000-sidig ansökan och så. Och så får man skruva ihop lite grejer. Men sen är det väl bara att skruva fast allting och flyga dit. Ja, riktigt så enkelt är det inte. Det finns 3 utmaningar. Och det är det jag tänker sluta mitt lilla prat här med. Eller det finns egentligen fler utmaningar. Men jag tänker säga 3 i alla fall. Den första är strålningen. För kring Jupiter så finns det strålningsbälten. Alltså områden kring Jupiter som är fyllda av mest strålning. Och den här strålningen består av elektroner med väldigt hög energi. Och det här, komma in i de här strålningsbältena är skadligt. Både för folk om man skulle vara där och för levande organismer. De skulle dö om de kom in där. Men också för instrument och elektronik ombord. Och själva detektorytorna på instrumentet, det som mäter någonting. Så därför när man bygger instrumenten måste man skydda dem från den här strålningen. Och därför så kan man inte bara använda aluminium i våra instrument till exempel när vi flyger till Jupiter. Utan vi har använt en del wolfram också för att, i kombination med aluminium för att bygga ett bra strålningsskydd för själva detektorplattorna som sitter längst in. Och man får också använda elektronik. Som är härdad, som är
kan funka i höga, höga strålningsmiljöer. Den andra utmaningen är att det tar väldigt lång tid. Ni kanske tycker att det här coronapandemin tar jättelång tid, att man måste sitta hemma och vänta på att det ska gå över och får inte göra alla de kul saker som man har planerat. Ni ska inte klaga, skulle jag säga. Vi började jobba med Jupiter och JOSE kanske 2009 eller så där. Och 2013 bestämde ESA att vi skulle få flyga våra instrument till Jupiter. Nu ska vi få mäta vad det finns kring de här månaderna. Ja, det är bara att sätta igång och bygga instrument. Testa instrument. 2022 ska vi skjuta upp JOSE. Och sen får vi vänta i 7,5 år innan den kommer fram till Jupiter. Så 2030 kommer JOSE att gå in i omloppsbana kring Jupiter. Och vara där sen i 3 år. Och i slutet gå in i omloppsbana kring Ganymedes. Så det här är inga snabba grejer. Det tar kanske 20, 25, 30 år att genomföra. Men å andra sidan, det data som vi mäter sen vid Jupiter, det kommer vi använda också kanske 20-30 år efter att missionen är avslutad. Den sista utmaningen är att planera en sån här expedition. Och det som är kallat för operations här, det är alltså hur man kör sina instrument. Och inte bara våra instrument utan även de övriga på farkosten. För det här är situationen. Vi har solpaneler. De ger, som jag sa tidigare, 850 watt vid Jupiter. Så att energitillgången är begränsad. Det finns minne, lagringsutrymme ombord på satelliten när man kan lagra data innan man skickar ner det till jorden. Men det finns inte hur mycket som helst av det. Så vi har en begränsad lagringskapacitet också. Sen kan vi inte skicka ner hur mycket som helst till jorden. Och det kan vi inte för att antennen på satelliten är 2,5 meter. Den kan inte göras större, då får den inte plats i raketen. Och sen är det jäkligt långt faktiskt mellan satelliten och jorden. Och det begränsar också vilken överföringshastighet man kan ha. Hur fort man kan överföra data, hur mycket data man kan överföra varje sekund mellan satelliten och markstationerna. Och på satelliten så finns det många instrument, 10 stycken. Och de alla har hög upplösning och de vill mäta jättemycket vill de mäta. Så det blir jättemycket data. Och alla vill de skicka ner detta datat. Och alla instrument består av stora internationella grupper med forskare som tycker att deras instrument är bäst och ska ha mest, ska ha, få ner allting som mäts just av deras instrument. Så här måste man vara diplomat. Och här sitter vi i långa telefonmöten och pratar med varandra om hur mycket ska de olika instrumenten få av den datamängd som man kan skicka ner till jorden. Ja, och det är just vad jag sysslar med just nu. Jag har jobbat med operations för vårt instrument, PEP, på Jupiter och på JOSE. Och här är ett exempel på den typen av simuleringar som jag gör för operations. Här kan man se då vilka av våra 6 sensorer som är på, när de är på. Det ser man i den andra panelen här. När det är ett streck som är där, då ser man att JDC till exempel är på. Och sen kan jag se hur mycket ström vi drar och hur mycket data vi producerar. Och jag kan också titta på hur mycket data vi får ner. Så i min simulering kan jag liksom bestämma. Jag kan välja att ta ner data från en viss tidpunkt till exempel. Så kan jag se om det kommer att gå. Och så kan jag också se hur mycket minne tar vi. Och utnyttjar vi hela den minneskapacitet. Vårt instrument har fått tilldelat en viss mängd av det lagringsutrymme som finns på satelliten. Och då får vi se till att hålla oss inom det. För annars så tappar vi data då. Ja, nu hoppas jag att jag har fått er intresserade av JOSE och Jupiter. Och jag hoppas att ni vill följa med oss på den fortsatta färden mot Jupiter och dess månar.
Det kommer ju ta lite tid och vi kommer inte vara framme då förrän 2030. Men det kommer att hända spännande saker på vägen. Så jag rekommenderar att ha ögonen öppna och följa oss på Institutet för rymdfysik. Tack så mycket.